det som är intressant och som blir tydligt under kommande dagar och veckor här är ju om för stor skada redan är skedd egentligen. Det finns just, det är ju många som menar att det finns ingen väg tillbaka från det här, att det här är ett svek och ett bedrägeri, att man har liksom förrått fotbollen på något sätt som gör att man helt enkelt inte har att göra i de här klubbarna längre. Och blir det väldigt ihållande protester mot de här ägarna som då signade upp för den här tävlingen, så är det möjligt att vi kommer se någonting ytterligare hända, att flera, någon av dem kanske kommer betrakta sig som en förgiftande ägare av sin egen tillgång. Och då kommer de säkert att behöva lämna klubbarna. Ja, om vi stannar just på själva beskedet. Det har ju varit många turer fram och tillbaka under veckan. Men beskedet i sig, var det väntat nu när det kom? Alltså både ja och nej. Det var väl en fråga om hur mycket dålig publicitet som var för mycket dålig publicitet egentligen. Det var väl, tillhörde väl de som tänkte att det här har de räknat med, det här står de ut med. Och man ska komma ihåg det, att hela den här ligans konstruktion, den utgick från en premiss att det finns två olika typer av fotbollssupportrar. Man kallade i interna PM och dokument supportrar för så kallade legacy fans, alltså mer traditionella fotbollssupportrar som går på arenan och sjunger och anser sig ha ett delägarskap i klubben även om man inte har det i rent juridisk bemärkelse. Och sen så pratar man om future fans som är sådana som då konsumerar fotboll i liksom mindre klipp på tv via sociala medier och interagerar med varumärken, spelar tv-spel, den typen av saker som kanske finns som är mer global konsumtionsskara liksom, eller konsumentskara än att man går på arenan. Och vad man gjorde i den här turneringen var ju att betta helt enkelt på att ja, men det är future fans som är de vi ska slå vakt om här och den här ligan kommer att tilltala dem och det är de enda vi behöver bry oss om i framtiden. När man utgick från den premissen så vilade man sig också mot olika slutsatser som att det var så här låg till och de var tillräckligt många nu för att inte behöva bry sig om så kallade legacy fans. Det finns en hel del i de senaste dygnets utveckling som tyder på att man ganska grovt underskattade både omfattningen i vad de kallar för legacy fans men också vilken kraft och vilken makt de har över de här klubbarnas varumärken.